Den sista låten med Ranzé du skrev hette Elsinore, och den appellerar på Dragör. Alltså Hamlets slott, Elsinore i Dragör i Danmark. Förmodligen så hörde Shakespeare talas om det när han skrev sin pjäs. Förmodligen hörde Afzelius talas om det när han skrev sin visa, sin ballad. Och om den sägnen som finns där, att han eller hon som bor på Elsinore slott är dömd att bara kunna ge, men aldrig kunna ta emot. Så till er, till Björn Afzelius, Elsinore eller prinsen i det fördömdas tempel. Voilà. I ett forum av sten, bakom gallen av järn, en tillsluten port av slidaste trä. Och med en smärta som gror som en svulst i hans bröst, bara står han sneglar mot Sveriges kust. I en dyster begrundan av sitt ömkliga lopp, att få försläkta på Elsinore slott. En gång var han lycklig, han var fri och dansant. Han var en damernas kunstning, så skön och galant. Det är en prins utan högmod, en välkommen vän, såväl i palats som i de enklaste hem. Har en sista man trott skulle få kvitt bort där i tornet på Elsinore slott. Han red ut i världen i ungdomens dag, och han såg med bestörtning hur orättat var, att folket det gick under av sjukdom och av svält, för att härskarnas girighet saknade gräns. Den insikten borde han nog aldrig fått, för den hörde till Elsinore slott. Så han sålde sitt boskap, sin mark, sitt slott, och allt det han tjänade skänkte han bort. Men den som vill få gåvor, han vill ofta ha mer. När hjälpen tar slut och liden nödställde fred, så han skördade ont av allt det goda som han sått. Och det är därför han bor på Elsinore slott. Vi löser. Till honom.